Nu ska vi ta och fortsätta med nästa exempel på det här med skrivsättet f av x. Och då står det så här, låt f av x vara roten ur x och visa att f av 9 plus 16 inte är lika med f av 9 plus f av 16. Och då är de här uppgifterna står visa att, innebär att vi ska börja med vårt första uttryck och räkna oss fram till det här och hoppas att det blir samma sak. Så vi börjar med att skriva f av 9 plus 16. Och det är lika med, och det innebär ju nu då att vi tar vår funktion där det ska stå roten ur x, och i det här fallet är x 9 plus 16. Vi tar och räknar ut det här, 9 plus 16 är ju 25, roten ur 25 är 5. Så du vet att det första uttrycket är samma sak som 5. Vi tar och tittar på det andra uttrycket här och ser efter, blir det också 25? Nu kan vi väl gissa oss till att det inte kommer att bli 25 eftersom vi ska visa att de inte är lika med varandra. Men vi tar och ser efter hur det kommer att te sig där. Så först har vi f av 9. Det betyder att vi tar roten ur x, men vi ersätter x med 9. Alltså roten ur 9, det är samma som den där. Sen står det plus, skriver vi plus. Och f av 16, byter ut x mot 16 där, så att roten ur 16. Roten ur 9 plus roten ur 16. Roten ur 9 är 3. Roten ur 16 är 4, så att det blir 3 plus 4 lika med 7. Och då ser vi att det första uttrycket, det fick vi till 5 och det andra fick vi till 7. Alltså är de inte lika med varandra. Så vi har alltså visat här, så skriver man VSV, vilket skulle visas. F av 9 plus 16 är inte lika med f av 9 plus f av 16. Och det är hela uppgiften nu. Så att utgå från den där, räkna ut den, ta nästa, räkna ut den och se efter, vart de samma sak? Nej, de är olika. Och då har vi visat att de inte är samma. Och då är vi nöjda där.